Nu avgår Järnvägspodden. Hej och välkomna till Järnvägspodden, Trafikverkets podcast för dig i branschen med mig Ulf Karlsson. Och mig Jörgen Lindgren. Och jag säger välkommen till andra special eller extra avsnittet. Och den här gången är det alltså Christer Fritzson vi har fått en pratstund med. Mm, vi har varit nyfikna på hur han ser på de här 8 åren som passerat och hur har både SJ och branschen förändrats under de där åren och vad är skälen nu till att man vill bilda ett nytt förbund tillsammans med spårföretagen? Just det och mycket annat, det är saker som vi berör. Men eftersom tid är en viktig faktor så är det väl bara att säga. Välkommen till Järnvägspodden, Christer Fritzson. Tackar. Efter snart 8 år så har du aviserat att du lämnar SJ. Vad har du mötts av för reaktioner? Nej, men mina 8 år för min egen skull har varit fantastiskt. Att komma in i en helt ny bransch. Och en bransch med en sån enorm tillväxt. Och tycker jag, framåtanda och många, många otroligt härliga medarbetare och kollegor som jag har jobbat med. Så det känns bara bra. Sen är det väl alltid tråkigt att lämna en bransch och det är väl sådana säkert som tycker det är tråkigt att jag lämnar branschen och sådana tycker kanske säger, åh, skönt att han lämnar. Om du summerar dina år då, hur skulle du säga att det har varit? Vilka är de viktigaste spårbytena med dig i förarhytten? Om man tittar på SJ idag och för 8 år sedan så är det ett helt nytt bolag. Vi har tagit in kunden i bolaget. Vi är ett mycket, mycket mer snabbfotat bolag. Vi har gjort stora förändringar i våran kunderbjudande mot våra resenärer. Vi har sänkt biljettpriserna, vi har ökat resandet. Vi har blivit utnämnda till det mest digitala bolaget i Europa och det näst mest digitala bolaget i hela Sverige. Så jag tycker att idag är det ett helt annat bolag än för 8 år sedan. Så jag tror det är väl inga områden som inte vi har varit inne och jobbat med inom bolaget. Hur stor har den här omställningen varit då till att bli ett digitalt resebolag? Har det varit svårt att få med sig hela? Nej, det tycker jag faktiskt inte. Alltså, vi har haft en enorm energi och en enormt intresse och enorm liksom iver att kunna komma in och kunna leverera de här tjänsterna. Och väldigt mycket beroende på att naturligtvis om man tittar mot våra kunder så har det varit ett enormt behov av nya tjänster och ett enormt intresse. Så kunderna har ju liksom tryckt på oss för att vi ska leverera ännu mer tjänster. Och det som är så inspirerande det är att vi har tagit in kunderna i våran utveckling av nya digitala tjänster eller förändring av våra produkter. Så de har ju varit med och peppat, hjälpt, guidat oss, kommit med jättehärliga synpunkter. Och idag har vi kanske 10-15 000 kunder som kontinuerligt är inne på SJ Labs och ger oss feedback. Ändå är ju SJ synonymt med järnväg för många. Är det en styrka i första hand eller är det en belastning också? Nej, jag ser det som en jättestyrka. Att vi är så välkända, väldigt många som bryr sig om SJ. Och jag tycker att vi har utvecklat SJ till ett helt nytt bolag. Och jag vet och ser i alla de kundmätningarna vi gör att kunderna verkligen ger oss positiv respons på det vi gör. Och kundnöjdheten tror jag inte har varit bättre någonsin än i Q3 år då. Så det gör ju naturligtvis att vi har fått ett väldigt starkt kvitto från våra kunder att de gillar det vi gör. Jag försökte googla lite innan den här intervjun så hittade jag en artikel från 2013 från vad som visade sig dina hemtrakter då, Skövde. Mm. Notera då att både du och JBS ordförande Kent Johansson har era rötter där i den västgötska myllan någonstans. Men du lyfter då i den intervjun från 2013 att det finns frågor och utmaningar som ett ökat underhåll kommer innebära och en högre transparens om punktlighet. Och det är ju frågor som fortfarande minst sagt är aktuella. Är vi en bransch som alltid kommer prata de här frågorna eller händer det saker fast lite för långsamt? Nej, men definitivt händer det mycket. Jag menar, punktligheten när man tar den har ju kommit till en helt annan nivå än vad det var för 5, 6, 7 år sedan. Vi har fått en mycket mer robust produktion och punktligheten har blivit bättre. Framförallt om man tittar på att vi hade väldigt mycket förseningar om man går tillbaka 5, 6 år sedan som låg på 15, 20, 25 minuter. Nu är opunktligheten mellan 5 till 10, 5 till 15 minuter. Vilket innebär att antal förseningstimmar ser vi ju gå ner kontinuerligt. 2016, 2017 gick det ner. 2018 hoppade upp med alla bränder och den kaotiska sommaren vi hade. Nu är vi på väg neråt igen. Så jag tycker att vår produktion är väldigt mycket mer stabil än vad det var för 5, 6, 7 år sedan. Vi är ju just nu upp
eller inne i den stora upprustningen av infrastrukturen. Och den kommer vi få leva med nu ett antal år. För de stora investeringarna kommer ju 2021-2022. Ju. Men ändå så ser vi att i många, på många linjer där vi har gjort upprustningar ser vi en väldigt mycket bättre trafik och mycket mer stabil. Så absolut, det kommer ge effekt. Men naturligtvis att rusta en infrastruktur, det tar tid. Svaret är nya arbetssätt och att vi hittat de här samarbetena som till exempel TTT. Ja, vi hade inget, tycker jag, att vi hade inte ett fungerande branschsamverkan när jag kom in, och det har vi skapat nu. Att vi tillsammans i branschen jobbar för att just planering, vi jobbar tillsammans med Trafikverket, operatörer, underhållare för att vi ska kunna få en mycket, mycket bättre gemensam trafik då. Eller, jag menar, vi hänger ju ihop, och det är inte unikt för järnvägen. Gå in i telekom eller gå in i media eller gå in i flygindustrin eller energiindustrin. Det är precis samma sak. Att vissa delar hänger man ihop i, och då måste man jobba tillsammans för att kunna få en bättre produktion av sin produkt. Har ni jobbat mycket med att liksom skilja på SJ och vad ni kan påverka och vad Trafikverket kan påverka? Jag tycker det är mycket större förståelse idag än för ett antal år sedan vad vi är ansvariga för och vad Trafikverket är ansvarig för. Och när jag började för 8 år sedan så stod ju vi för 30% av förseningarna, alltså SJ. Idag är det ungefär 8-10% som vi står för. Så vi har ju tagit vårt ansvar och verkligen tittat på vår egen produktion och för att vi inte ska försena tågen. Och det har ju blivit mycket tydligare också vad Trafikverket är ansvarig för och vad vi är ansvarig för. Och Trafikverket har ju också tagit ett steg framåt eller flera steg framåt för att verkligen ta hand om de områdena som man är ansvarig för och även kommunicera det tydligt mot konsument, men också ge oss bättre information för att vi ska kunna prata med våra kunder. Där har vi en bit kvar att gå. Därför fortfarande är jag inte nöjd med den information vi kan ge i stört läge. Att vi kan inte vara så konkreta som jag vill att vi ska vara våra kunder. Vad är det som händer? Vad ska jag göra? När kan vi se att detta kan lösa sig? Eller vad ska jag göra? Just rättidighet och sånt, är det drivet mycket av avregleringen? Ja, men konkurrens naturligtvis skapar en mycket större sense of urgency, att man verkligen står på tårna när man har någon att jämföra sig med. Så konkurrens gör ju att vi levererar en bättre produkt till våra slutkonsumenter. Vi hade säkert gjort väldigt många likvärdiga saker utan konkurrens, men ändå så stärker det ju järnvägsbranschen att vi är fler aktörer mot flyg, bil eller buss. Så det har varit väldigt positivt för järnvägsbranschen. Idag tar vi en marknadsandel från flyg. Idag ställer man bilen hemma och tar tåg istället. Så det har ju naturligtvis skapat att vi har fått en mycket starkare position mot våra konkurrenter, att vi är fler som jobbar med tåg, och vi får, jag menar, naturligtvis har SJ tappat marknadsandelar när det har kommit in nya aktörer. Men vi, i år kör vi fler passagerare än någonsin. Och vi kommer öka resandet i år med någonstans mellan 10-15%. Och det gör vi trots att det är fler aktörer på spåren. Trots att vi har många konkurrenter. Trots att det kommer in fler konkurrenter. Så vi får en mycket större marknad. Och vi har någonstans 17-18% av resemarknaden. Och vi ska ju inte slåss om de 17-18%. Vi ska ju slåss om de 80-85% som alla andra, eller som andra reseslag har. Det är de vi ska kämpa om. Inte om de som redan har tåget eller tar tåget. Vi ska få in nya kunder till järnvägen. Det är inte bara vi som vill prata med dig. Jag såg en puff för en annan podd på tema ledarskap. Och där fick du bland annat frågan om din största framgång och din största motgång. Den där sistnämnda, den gled undan snyggt där. Och då ville du prata utmaningar istället. Och nu har vi ju fångat dig här efter ett seminarium om just SJs framtida utmaningar. Som du har pratat om för NJS medlemmar. Så vilka är de här utmaningarna som du nu faktiskt då skickar till din efterträdare? Nej, men vi är ju inne i en väldigt rolig tid på SJ, och det är att vi investerar ju enormt mycket. Vi investerar ju 12 miljarder de närmaste 5 åren, och vi är inne i att rusta våra X2000. Och det blir ju ert svar nästan på den här kapacitetsökningen, ja, som vi ser, ja, en fortsatt utveckling. Ja. Så vi rustar dem, så då får vi också mer kapacitet med ett helt nytt tåg. Men sen köper vi nya snabbtåg och nya regionaltåg. Och naturligtvis när man gör en sån enorm investering så är det ju otroligt stort fokus internt på att verkligen leverera
alla de projekten som vi har. Så det är en stor utmaning som vi står inför. Och man skulle väl kunna säga att vi har kanske 5, 6, 7 stora projekt som rullar parallellt nu inom SJ. Och normalt kanske man skulle ha 1 eller 2 sådana projekt igång samtidigt. Så det är naturligtvis en enorm aktivitetsnivå på SJ. Bland annat av olika investeringar, inte bara fordonsinvesteringar. Vi är stora investerare vad gäller digitalt, lyfter våra digitala plattformar. Jobbar jättemycket med fordonsunderhåll för att kunna få ännu mer stabil produktion. Så det är många, många olika projekt som vi jobbar med. En siffra du släppte här var ju att 97% av era kunder använder de digitala eller självbetjäningstjänsterna. Går det att nå högre där? Alltså, är vi liksom farligt nära gränsen? Att det kommer ändå vara alltid några procent som vill ha den här personliga... Jo, det finns alltid det. Men över tid så tror jag om vi sitter här om 5 år så är det kanske 98,5 eller vad vet jag, 99. Så naturligtvis kommer det över tid bli att man mycket enklare kan använda, eller alla kommer att använda digitala tjänster. Men om det är om 5 år eller 10 år eller 15 år, det kan vi alltid diskutera. Men 97% är ju en fantastiskt hög siffra. Jag hörde precis att Schweiz som lyfter sig att vara liksom det järnvägslandet i hela Europa, de har 30% av deras försäljning av biljetter går i digitala kanaler. Ni var ju rätt tidiga med det här chippet man kunde operera in. Hur har det gått? Nej, men det är ett antal tusen som faktiskt har det chippet. Så det är ju som en del av våran produkt som våra kunder kan använda och vi kan visera eller titta på. Skulle man kunna använda det nästan som de här Google-kartorna som liksom då har koll på hur passagerare rör sig, vilken hastighet och... Ja. Men faktiskt nu så viserar vi ju inte biljetter ombord längre. Nej, är det en kulturfråga? Var det lätt att liksom få igenom? Nej, både från våra anställda och passagerarna så har det varit lite så här att våra anställda vill ju gärna kolla biljetten. Att det finns alltid funnits en drivkraft att se till att alla betalar naturligtvis om man ska resa med oss. Och passagerarna har varit så vana genom alla tider att visa sin biljett. Så det har varit lite diskussioner. Så inledningsvis ropade vi ut att vi kommer inte visera biljetterna. Så vi var tydliga med det. Och det är inte så att vi inte vet vilka som åker på våra tåg. Det är så att våra ombordare har ju funktioner i sin telefon eller platta för att de ska kunna se... Okej, här ska inte sitta någon på den här platsen och då går man fram och viserar. Så vi har ju all information om de kunderna som åker på våra tåg. Så vi behöver inte fråga kunderna om biljett. Vi vet vem det är som ska sitta på varje plats och på så sätt har vi tagit bort just den delen av ombordarnas arbetsuppgift då. Det här med att ni har blivit så digitala då, att 97% använder appen eller digitala medier och köpa biljetterna. Märks det något i kundundersökningar och sånt att resebutiker och sånt har försvunnit, att den personliga servicen så, eller har vi vant oss? Jag tror att vi har vant oss. Jag kan inte dra mig till minnes att vi kan se just sådana delar i våran undersökning att man är kritiskt eller inte så nöjd. För vi har ju fortfarande våran kundtjänst så man kan ringa till oss. Vi har ett antal egna resebutiker men vad vi gjorde parallellt då, det var ju att vi tecknade avtal med 7-Eleven och Pressbyrån. Så vi har aldrig haft så många manuella ställen att köpa biljetter som vi har idag. Så det är ju ungefär 600-700 olika försäljningsställen vi har med våra biljetter. Så det är ju liksom ett smart sätt att ha båda delarna. Dels att vi kan gå över till mer digitala tjänster men ändå behålla möjligheten för dem som vill gå in och boka sin biljett över disk och betala. Hur jobbar ni med de andra dimensionerna av, om man ska prata digitalisering, idag är ju nästan allting IT på något sätt. Men jag tänker på automation, förarlösa tåg, VR. Hur jobbar ni med de områdena? Nej, men vi började ju med liksom kunddelen då, för det kände vi att ville vi lyfta, för vi ville leverera mycket bättre. Men de senaste åren så har vi jobbat jättemycket med fordonsunderhåll. Alla våra tåg kommer bli digitala, vilket innebär att hela underhållsbiten kommer bli helt annorlunda. Att vi kommer ha mer som det heter prediktiv underhåll, där vi kan i förväg mer se vad vi behöver göra med tåget. Vi behöver inte liksom, när det går sönder så reparerar vi. Vi kan vara mycket mer precis på underhållsåtgärder för att minimera stopp i trafiken eller annat. Då. Du nämnde ju en pikant detalj på något sätt. En detalj på fordonen som försvinner. Ja, ja det är att vi har börjat 3D-printa i våra depåer. Vilket innebär att toaletthållaren, den som ligger inne i toalettrullen, den har en förmåga att försvinna. Är det något samlarobjekt? Ja, jag vet inte vad man gör. Eller man tar hem den, kanske använder den hemma. Alltså det försvinner 100-tals sådana per år. Så vi vet inte var de tar vägen. Så den 3D-printar vi. Och då har vi både kunnat
ta ner lager. Vi har kunnat sänka kostnaden på det. Förut kostade att göra en sån beställning som kostar 400 kronor styck och vi fick beställa massor i samma tillfälle. Idag 3D-printar vi den för 100 kronor styck. Så idag är vi Europaledande tillsammans med Deutsche Bahn på 3D-printing i våra depåer. Och det är många detaljer som vi printar nu. Både detaljer som vi har svårt att hitta i och med att vi har äldre fordon. Men också delar som vi ser att de är unika eller väldigt få som vi använder per år. Så är det ju idealiskt med 3D-printing. Så det är någonting som har gjort att vi har både blivit mycket mer flexiblare och vi har sänkt våra kostnader. Så det är egentligen, det finns ingen del av bolaget som inte jobbar med olika digitala applikationer eller försöker hitta andra lösningar. Så när vi pratar om digitalisering så är det inte stora plattformsbyten. Det är små funktioner, robotar eller annat som kanske kostar 10 000 att utveckla eller 50 000 att utveckla men har en stor effekt inom bolaget. Och det är inget team eller någon speciell avdelning som jobbar med det. Det är helt nere i våra normala processer. Det är varje grupp, avdelning, person som jobbar med olika idéer och får hjälp och stöd att hitta automatiseringar eller andra lösningar för att kunna ta bort en arbetsuppgift eller förenkla eller helt enkelt göra det mycket mer stabilare och mycket mer effektivare då. Har ni några nya funktioner på gång nu då till appen här som ni testar? Ja, jag vet att vi testar vad det är med tåg. Och det är ju att vi har en GPS-positionering nu på tågen så man kan stå på perrongen och titta exakt vad tåget är och hur fort tåget kör för att kunna bilda sin egen liten bedömning. Det var inte passagerarnas inbyggda chip då som används? Nej, det är lokförarens läsplatta. Ah. Så vi har utnyttjat den GPS-positionering som finns där. Så exakt är det lokförarens hytt som vi mäter på GPS-positioneringen. Inom kort så träder ju T20 i kraft. Mm. Vad har varit de stora utmaningarna nu med året inför nästa års då, tågplan? Den stora utmaningen är den enorma ökningen av banarbeten som har gjort att tågplanen 2020 har blivit försenad. Fastställs idag tror jag. Den här är det till och med idag? Ja, liksom, jag tror det. 18 den november när vi släpps idag. Ja. Så vi har jobbat väldigt integrerat med Trafikverket under en längre tid. För vi vill ju inte prata om tågplan 2020 i mitten på november. Då vill vi prata om tågplan 22 eller 23. För vi vill ju ha mycket längre framförhållning. Och när tågplanen kommer så vill vi att alla underhållsarbeten under nästkommande år ska ligga i tågplanen. Och det gör det ju inte. Det är massor med underhållsarbeten som inte är inplanerade i tågplanen. Även om det har blivit väldigt mycket bättre så är det fortfarande så att vi går in i en ändringshantering till dag ett på den nya tågplanen. Därför då är det nya underhållsarbeten som ska in. Och där jobbar vi strukturerat med Trafikverket för att man måste kunna planera in det så vi får en tågplan som är körbar under det året. Det är för våra passagerare. Men inte minst för våra anställda som inte, vi kan inte göra deras schema i tid för att vi inte vet exakt hur underhållsarbetena ser ut. Vilket innebär att det är en jättestress för våra medarbetare att inte de kan få ett schema som de kan lita på. Så det är många aspekter att vi måste liksom förändra vårt arbetssätt och ha mycket längre framförhållning. Man pratar ju om att det ska bli lättare att göra den planeringen just när nya system kommer och så vidare. Mm. Det är ju några år bort nu som det ser ut. Mm. Har du några tankar hur man kan jobba under tiden? Jag tror att vi måste öka tempot. Därför vi tågoperatörer kommer ha väldigt mycket mer avancerad automatiserad planering än vad Trafikverket har. Så det blir en enorm obalans. Jag menar, vi är just nu i färd av att implementera ett helt nytt system som heter IVU som är helt automatiserat. Och det har vi jobbat med i flera år och vi använder det redan för tågplanering. Det kommer vara för personalplanering. Och det kommer vara en obalans mellan Trafikverket och tågoperatörerna där vi kommer ha en väldigt mycket mer starkare systemstöd än vad Trafikverket har. Så här tror jag att tempot måste öka. Det kan inte ta så lång tid inom järnvägen och vi måste gå mer i takt i branschen för att kunna få full effekt av de investeringarna vi gör. Är svaret JBS på den frågan eller är det andra samarbeten? Ett svar är JBS där vi jobbar mycket mer tillsammans för att koordinera. Men jag tror också att vi alla, SJ, andra operatörer men också Trafikverket måste titta på sin interna effektivitet och sin snabbhet att kunna vara snabbare på att förändra och föra in nya arbetsverktyg
verktyg för att vi ska kunna få större effekt. Alltså vi har inte den tiden som vi kanske hade tidigare. Om man tittar tillbaks tiotals år. Idag går marknaderna mycket snabbare. Konkurrensen är mycket tuffare. Så vi måste röra oss snabbare framåt. Så sprint måste ju finnas i järnvägsbranschen också. Sprint kan ju inte vara ett år eller två. Det måste också vara veckor. Vi kan inte vara månader i en sprint. Det måste vara veckor. En sprint på SJ är 6-8 veckor. Här händer det någonting med ljudet. Vi skulle ju undra, apropå vi pratade med Ted Söderholm om branschens förändringsbenägenhet. Men vad tycker Christer om det här? Nej, men jag tycker att vi är förändringsbenägna. Det är bara att vi måste öka tempot. Det är ju inte så att vi är motståndare till förändring. Det uppfattar absolut inte jag i vår bransch. Men vi måste ha en helt annan tidsperspektiv. Och vi måste hitta nya arbetssätt för att kunna öka tempot. Jag tror att vi alla vill se förändringar och vi ser vilka möjligheter som finns nu att använda olika tekniker som kommer in, nya system som kommer in. Så vi måste bara se till att vi har ett arbetssätt så vi kan få in det mycket snabbare i vår verksamhet och i branschen för att vi ska kunna få effekt av det. Det är vi själva som måste göra det. Vad är den vanligaste frågan du har fått under dina år på SJ och vad är den vanligaste kritiken? Och... Ja, men inledningsvis var det punktligheten som jag tycker har blivit mycket, mycket mer balanserad. Dels har punktligheten blivit bättre de senaste åren. Vi har bättre information till kunderna. Därför jag tror att en kund kan alltid ha en förståelse för att det blir en försening. Men man har svårt att förstå att man inte kan få konkret information eller korrekt information. Och det tycker jag vi har blivit bättre, men vi är fortfarande inte i mål. Då. Så den tycker jag är en del som... Och det lyfts ju nu som ett särskilt område inom JBS också. Att det ser ut ur TTT och man verkligen sätter fokus på den frågan. Men jag tycker också att det blir mycket mer perspektiv. Alltså vore SJ ett flygbolag så då skulle vi vara ett världens punktligaste flygbolag. Jag tror 2018 var det Baltic Air som var världens punktligaste bolag. De hade 90% punktlighet och då räknar man inom flyg så räknar man 15 minuter. Alltså är man inom 15 minuter så är man punktlig. Vi räknar 5 minuter och vi har ju över 90% punktlighet på 5 minuter inom SJ. Så vi hade varit världens punktligaste bolag och jag tror att man börjar liksom få en annan reflektion runt omkring det. De som har åkt med oss har alltid sett det, haft den insikten. Men den svåraste kundgruppen vi har haft är de som inte åker med oss. De har alltid haft väldigt mycket synpunkter. Och har hört väldigt mycket historier om vad som kan hända när man åker tåg. Så vår kundnöjdhet som vi mäter kontinuerligt, vi intervjuar ju någonstans 20 000 passagerare tror jag varje år. Där har vi sett att man är väldigt nöjd och man har varit under en väldigt lång tid. Så länge jag har varit på SJ så har det varit god kundnöjdhet som har blivit bättre. Men den är inte alls i parentet med om man frågar svenska folket. Vi gjorde det tror jag förra året, frågade vi svenska folket. Vad tror ni att SJ har för punktlighet? Då tror jag man sa 52% eller sånt där, eller 54. Den körde ni också lokalt på olika platser. Ja, precis. Vi var ute och hade på torg och köpcenter hade dialoger runt omkring punktlighet och vi diskuterade punktlighet. Och den har ju blivit nu inser man att punktligheten är inte 52% även de, om man tittar och frågar allmänheten. Och de som åker på våra tåg, om vi frågar den upplevda punktligheten, kommer väldigt nära den tekniska punktligheten, eller i många fall är den faktiskt, den upplevda punktligheten är bättre än den tekniska nu på vissa linjer som vi kör. Så det har blivit en helt annan bild och vi levererar mycket, mycket bättre på punktlighet. Jag tänkte växla på lite, för den 1 januari 2020 så bildades ju ett nytt branschförbund när BTO går samman med spårföretagen. Och som ordförande inom BTO så får man ju misstänka att du har varit drivande lite det här. Vad hoppas du att samgåendet ska innebära? Ja, men det tror jag är jätteviktigt att vi samlar både arbetsgivarfrågor och branschfrågor, för de hänger ju till viss del ihop då. Jag vill ha att vi har mycket bättre samarbete med våra fackliga representanter och vi kontinuerligt jobbar med dem. För vi har mycket gemensamma frågor. Inte minst höghastighetståg. För några veckor sedan hade vi en gemensam debattartikel där de fackliga organisationerna står ju bakom höghastighetståg och vi också gjorde det, så vi hade en gemensam debattartikel. Vi har frågor om hot och våld. Så vi är helt överens om att det är helt oacceptabelt av våran personal och deras medlemmar blir hotade ombord på våra tåg. Så det finns många sådana frågor vi vill jobba mycket mer integrerat med de fackliga. Men sen vill vi också fortsätta att stärka våran röst som branschorganisation. Och i och med att vi blir nu ett förbund så kommer vi också bli en del av Svenskt Näringsliv, som jag tror är jätteviktigt för att vi ska lyfta våran röst genom Svenskt Näringsliv. Och där har vi inte haft så stor röst tidigare och jag tycker att det är synd att inte
vi får en balanserad bild av alla transportslag. Så det hoppas jag väldigt mycket på, att vi ska kunna höja våran röst inom svensk näringsliv och kunna få en bättre förståelse ibland i industrin runt omkring järnväg. Blir det du som blir ordförande för det nya förbundet? Ja, i några månader blir jag det. Sen kommer jag ju sluta. Ja. Så jag blir invald till sista februari. Sen slutar jag. Du har ju även haft ordförandeskapet i SER och blivit omvald nu på 2 år. Ja. Kommer du att sitta de 2 åren? Nej, jag har suttit drygt 2 år. För först gick jag in som tillförordnad och sen blev jag permanent. Och nu fick jag en förlängd förordning här nu i september. Men i och med att jag slutar i vår så kommer jag lämna det uppdraget naturligtvis, i och med att jag lämnar branschen då. Men det är ju våran europeiska organisation där alla operatörer, tågoperatörer, infrastrukturhållare och när jag säger operatörer både gods och persontrafik. Så jag tror att vi är ungefär 70-80 medlemmar. Så det är ju en väldigt viktig kraft inom EU där vi driver järnvägsfrågor på Europanivå. Så det är ungefär 20 personer som sitter i Bryssel som är anställda där som jobbar med branschfrågor gentemot kommissionen och parlamentet. Har Sverige haft en mer drivande roll nu under de här åren du har varit? Ja, det är första gången det är en person från Norden som är ordförande och det är första gången att det är en person utanför. Förut har det varit en person från Tyskland, Frankrike eller Italien. Så det var första gången det var en ordförande utanför de 3 länderna. Så naturligtvis har vi haft möjlighet att kunna lyfta de frågorna som är viktiga för oss. Jag tycker också att vi har kunnat få en helt annan balanserad diskussion med kommissionen i och med att jag kommer från ett land som är avreglerat och vi har fått en helt annan dialog och en bättre förståelse och vi kan driva många av de frågorna som är viktiga för oss i hela branschen. För 2020, det är då som resten av Europa ska börja följa efter. Ja. Vad är de mest nyfikna på? Är det avregleringen? Eller? Ja, man kan säga att under många år nu så har väl nästan de flesta tågoperatörerna i Europa varit här uppe och tittat på hur vi jobbar i Sverige. De flesta har varit hos oss på SJ där vi har kunnat presentera. Många har varit naturligtvis på BTO, alltså vår branschorganisation, för att kunna få en bättre förståelse. Vad är det som kommer hända nu? Hur ska man implementera då den här fjärde järnvägspaketet som det heter, för det är ju en implementering som ska göras i varje land då. Och där har vi kunnat ge naturligtvis jättemycket perspektiv på vad man ska göra eller inte göra i och med att vi har varit avreglerade. Vår avreglering började ju på 80-talet och var helt klar 2010. Och nu börjar man i Europa. Så då tycker man också få lite perspektiv utifrån de frågorna som vi diskuterar här i Sverige, bland annat om biljetter, bokning i Europa. Det är nu det sker en avreglering och det är nu det kommer utvecklas olika tjänster där man kan då boka biljetter i övriga Europa härifrån Sverige. Och det är en fråga som vi jobbar jättemycket med för att kunna naturligtvis erbjuda det till resenärerna här i Sverige också. Kanske med nattågen också komma ner i Europa och hämta hem turisterna till Sverige, utveckla Sverige som destination. Och det är fullt koordinerat så man kan faktiskt ta nattåget klockan 11 från Stockholm och vara ner i Hamburg klockan 11 på förmiddagen där dagen är på. När du kommer du se tillbaka på åren på SJ, vad tar du med dig? Du har inga tankar på en bok lik Johan Sör skrev? Nej, jag tar med mig den här fantastiska utvecklingen som vi har haft i järnvägsbranschen. Jag tar med mig naturligtvis alla fantastiska medarbetare som jag har jobbat med på SJ och den här resan som har varit enorm, inte minst den resandeutveckling som vi har haft de senaste åren, där vi har haft, jag sa just det, jag räknade ut det här att sedan 2015 har vi fått 5000 nya resenärer varje dag. Det är galet. Det är galet. Man kan inte ens tänka sig det. Jag förstår inte hur vi kan ta hand om så mycket resenärer. I år har vi 8000 nya resenärer varje dag. Och 1X2 tar 300 passagerare. Mm. Så ungefär 15 fulla X2-er med nya resenärer varje dag. Den som ska leda SJ framöver här nu efter dig, vad behöver hen ha för egenskaper? Nej, det är så svårt att prata om sin efterträdare, men det är ju ett bolag som är i en stor förändring och det är ett bolag som har en förstår konsumentmarknaden. Sen är det hur viktig är järnvägskunskap? Nej, jag tror inte att det är så viktigt. Men man måste ha förståelse för en komplex verksamhet utifrån en stor produktion men också konsumentdistribution av biljetter och så vidare. Så man kan komma från andra branscher. Jag kommer ju själv från telekom och media.
Mm. Jag har ju inte jobbat inom persontrafiken. Jag för att använda ett järnvägsbegrepp så gör du en rundgång. Du kommer tillbaka på något sätt. Nu kanske man inte ska avslöja vad man får som föreläsare här hos NIS. Det var ju ett medlemskap på ett år. Det är väl ingen större hemlighet kanske. Men förutom det då, hur kommer du behålla kontakten med järnvägsbranschen? Nej, men jag vill hemskt gärna behålla kontakten med järnvägsbranschen och jag kanske kan sitta i någon styrelse eller vara med, om inte minst vara med på alla de här föredragen som man får som medlem. Och ställa frågorna, hur måste det vara så komplicerat? Nej, men jag tror vi ibland blir det lite, vi gör det lite för komplicerat i våran bransch. Jag tror inte det behöver vara så komplicerat. Jag tror vi funderar och samlar information alldeles för länge. Jag tror att vi kan, i och med att vi har kört tåg i 160 år så har vi all kunskap och all fakta som behövs. Jag tror att vi kan gå mycket, mycket snabbare fram baserat på den kunskapen vi har. Och då behöver det inte vara så komplicerat. Jag tycker det låter som ett bra slutord. Tycker jag också. Ja. Tack för att du tog dig tid för Järnvägspodden. Ja, tack så mycket. Tack Christer. Det här var alltså det andra av våra två specialavsnitt. Och nästa vecka så kommer då årets sista avsnitt. Om man nu lyssnar på det här i rätt ordning, det vet ju inte vi. Men det blir i alla fall ett mer vanligt avsnitt kan vi väl säga. Ändå speciellt, för vi ska ju få träffa vår generaldirektör, Lena Eriksson. Just det, och det och mycket mer kommer det avsnittet att rymma. Men som vanligt ser vi gärna att du som har lyssnat hör av dig med tips på vad vi borde prata om eller synpunkter på vad vi har sagt. Och det gör man till järnvägspodden@trafikverket.se. Stort tack till dig som har lyssnat och till Jens som har rattat med ljudet. Och som vanligt så jag hoppas vi hörs igen. Hej då! Du har hört Järnvägspodden, Trafikverkets podcast för dig i branschen.